Varmt välkomna ska vara tillbaka till en ny video, och i den här videon då tänker jag att vi ska åka hela vägen till andra sidan Atlanten utan Arga Snickaren och Jessica Andersson, även om det hade varit trevligt med sällskap. Nvidia är veckans och årets snackis i aktievärlden, och de levererade som förväntat en makalöst bra rapport. Det är häftigt att se dagens bolag som kan växa så enormt mycket på kort tid och dessutom göra det extremt lönsamt. Det är inte som när jag och Bockstensmannen växte upp, då lekte vi med kottar och stenar. I Q4 så omsatte Nvidia 22 miljarder dollar jämfört med 6 miljarder dollar samma period föregående år. Och det är ju ett helt galet lyft, samtidigt som bruttomarginalen går från klarhet till klarhet och just nu befinner sig norr om 75%, och EBIT-marginalen befinner sig över 60%. Om man stannar upp och tänker efter hur ett bolag kan gå från 6 miljarder dollar till 21 miljarder dollar på så kort tid och dessutom behålla och förbättra lönsamheten, det är en rätt cool värld vi lever i. Nvidias aktie har ju gått fantastiskt och den fortsätter ju uppåt. Jag undrar hur högt den ska. Vi får nog skicka in Fuglesang om den ska fortsätta i det här tempot. Och om han inte kan eller vill så kan vi skicka upp den här tredje svensken som har varit i rymden nu, som ingen kommer komma ihåg namnet på. För det är bara coolt att vara den första. Jag har inte tänkt prata så mycket om utländska aktier på den här kanalen, och framförallt inte de amerikanska techjättarna, då det är så komplext att förstå det där och jag kan inte det. Men som tur är så har vi andra som kan det. Eller? Mohamed Salih var tidigare sparekonom på Fundler, och jag har sett honom historiskt i flödet, och då har han pratat just sparekonomiska, och det är ju bra. Det är månadsspara, det är diversifiera portföljen och så vidare, ni fattar. Men nu har Sal uttalat sig i Sveriges största tidning Aftonbladet. Frågan många småsparare ställer sig nu är om det är läge att köpa in sig i succébolaget. Då tänkte såklart jag att han skulle svara: det gäller att vara försiktig, om man inte förstår det här så ska man inte gå in där. Det är läskigt just nu, den har gått upp mycket på kort tid. Det är en väldigt komplex verksamhet och så vidare. Men istället svarar han så här: i och med att rapporten var så stark och framtiden ser så ljus ut, tycker jag att man kan fylla på med lite Nvidia i sin portfölj. Priset kan håsas upp i samband med rapporten, om man ska ha med sig att den kan gå ner framöver. Men den strukturella trenden i bolaget är att många branscher vill implementera AI och att Nvidia kommer ha en fortsatt stark position inom sektorn, säger sparprofilen Mohamed Salih. Jag tror det är väldigt få som förstår Nvidia, men det är tur att vi har sådana som Salih som är belästa och tycker att man kan fylla på portföljen med lite Nvidia. Det kan ju bli superbra det här, och det ska bli spännande att se när Aftonbladet följer upp med Salih om när man ska sälja och sånt. Eller att han själv hör av sig till dem när det är dags. Just nu handlas Nvidia till P65 enligt börsdata, men dyrt blir ju snabbt billigt om de fortsätter på den inslagna vägen. Howard Marks har varit en stor kunskapskälla för mig när det kommer till aktier, och jag har hört honom prata om the innovator, the imitator and the idiot. Många som köper Nvidia just nu, de fattar ju vad de köper och de förstår inträdesbarriärerna, de fattar tillväxten och lönsamheten uthållig, antar jag. Men de allra flesta förstår ju inte vad de köper. De imiterar ju bara alla andra för att den här aktien, den ska upp. Och majoriteten som köper Nvidia nu, de är ju idioter, enligt Howard Marks då. What the wise do in the beginning, fools do in the end. Och det här kan ju fortsätta i all evighet, och det här kan bli den bästa aktien någonsin. Var försiktig där ute. På tal om att bränna sig så har jag gjort det i många aktier, men jag har också gjort det i köket. Fick en kastrull över mig som liten. Aj, aj, aj vad ont det gjorde. Kökstillverkaren Nobias aktie behöver ju inte Fuglesang, utan de behöver snarare kanske Mark Zuckerberg, så att de kan få lite tips på hur man bygger en bunker där nere i källaren. Nobia rapporterade i veckan och det såg inte särskilt bra ut. Nettomsättningen minskade med -19% och på organisk basis minskar försäljning med -22%. Rörelseresultatet uppgick till -75 miljoner kronor, och det operativa kassaflödet uppgick till -188 miljoner. Och inte nog med det så har Nobias vd John Sintorn meddelat sin avgång och kommer lämna för en position som vd för ett annat bolag. Inte rolig läsning för Nobias aktieägare, men det kommer mer. De avyttrar sin nederländska verksamhet Bribus, och det är ju bra, tänker man vid en första anblick. Fokusera på det som fungerar istället. Men läser man det pressmeddelandet så kan man se att Bribus rapporterade en nettomsättning på 91,4 miljoner euro och ett rörelseresultat på 8,8 miljoner euro på rullande 12 månaders basis till och med september 2023. Och inte nog med det. Utan Nobia fortsätter att fokusera på sina kärnmarknader. De avyttrar Eve i Österrike. Då tänker man ju som utomstående som inte har så mycket koll på Nobia att ja, men det är väl bra att de gör sig av med olönsamma verksamheter. Men Eve hade en försäljning på 62 miljoner euro och ett rörelseresultat på 5 miljoner euro på rullande 12 månaders basis i september 2023. Så de har alltså gjort sig av med två verksamheter som är lönsamma. Men det blir värre. I samband med rapporten så beslutar sig Nobia för en ny emission om cirka 1,2 miljarder, vilket är lika mycket pengar som hela bolagets börsvärde. Emissionskursen är inte fastställd än, det ska bli spännande att se vad den landar på så småningom, men jag hör ju själva att det inte ser jättebra ut, även om de nu kommer lyckas reducera sin skuld. Nu undrar man ju lite, vad är det för verksamheten Nobia har kvar egentligen? De har gjort sig av med de här som är lönsamma. Och jag har faktiskt hittat ett klipp när ett päron pratar med Nobias kärnverksamhet.
Hej. Jag är Päron. Vad är du? En bajskolv. I förra veckans avsnitt surrade jag lite om Technion och som förväntat så tokrasade aktien när börsen öppnade. Men senare under dagen återhämtade den sig och steg tvåsiffrigt tror jag till och med efter det här pressmeddelandet. Daniel köper aktier av Johan. Om man inte följt Technion och vet vilka personer som är inblandade där så fattar man ingenting av det här pressmeddelandet. Vadå Daniel köper aktier av Johan? Det låter som ett början på ett mattetal. Ni vet ju i boken årskurs 2, mattemosaik eller vad det nu hette så stod det Daniel köper aktier av Johan. Han hade så många, hur många han kvar nu? Så här ligger det till. Technion förknippas väldigt mycket med vdn Johan Stene och deras förvärvsgeneral Daniel Chang. Historiskt har Daniel ägt 35 000 aktier i Technion, men inför rapporten så hittade Sherlock Holmes, also known as Alexander Eliasson, att förvärvsgeneralen och Technion-profilen Daniel Chang bara ägde 8 000 aktier inför den dåliga rapporten som sen släpptes. Och anledningen till att det är konstigt är ju för att han borde ha varit insynsreglad, tycker man ju. Så det borde ha dykt upp i flödet att han sålt, men icket. Och när den där usla rapporten kom, då fattade ju till och med jag här på kanalen i min förra veckans avsnitt att den här aktien den kommer dokrasa. Och det gjorde den ju. Och sen släppte de det här pressmeddelandet. Idag har Daniel Chang kommit överens om att förvärva 100 000 aktier från Johan Stene, vd på Technion. Efter detta äger Daniel 108 000 aktier och Johan 860 000 aktier. Jag tror att det har gått till så här, och det är ju bara spekulation, inga anklagelser eller någonting. Johan Stene äger jättemånga aktier i Technion. Han är ekonomiskt oberoende sedan länge. Jag lyssnade på en intervju med honom. Han känns inte som någon som har jättedyr livsstil. Han är done. Han behöver inte mer pengar. Den här transaktionen av aktier till honom har varit planerad ett tag, men de har väntat tills aktien ska gå ner lite grann så att Daniel kommer in i ett bättre ingångsläge. Självklart så hade de ju koll på att han inte var insynsreggad, och de visste att om han hade varit det så hade det blivit spekulationer, och de fattade att det kommer ju bli spekulationer efteråt. Men låt det gå lite tid, en vecka eller två, då kommer ingen bry sig längre, och det är exakt det som kommer hända. Såklart så kommer Daniel bli insynsreggad efter det här, och det ska bli spännande att se hur mycket aktievärde som skapas av den här koncernen framåt. Aktien har ju historiskt gått riktigt bra, men den handlas till 30 nu, vilket jag personligen tycker är för dyrt för den här typen av bolag. Men har man förvärvsgeneralen fullinvesterad i sitt numera egna bolag så kan ju allting hända. Även om jag inte varit med från början så har jag alltid kört på som om det vore mitt eget. Nu känns det ännu mer så. Jag ser verkligen fram emot att fortsätta jaga långsiktigt hög avkastning tillsammans med Johan och mina vänner på Technion, säger Daniel Chang. Mina vänner på Technion. New Wave har släppt sina nya finansiella mål, och här behöver vi inte oroa oss för något fuffens från den gode torsten. Det som är anmärkningsvärt här är att de höjer rörelsemarginalen från 15-20%, och det var väntat. Torsten har själv sagt i intervjuer att det blir ju konstigt att ha ett mål på över 15% och sen överträffa det kvartal efter kvartal. Om New Wave levererar på sina finansiella mål framåt så kommer ju aktien att gå bra, så det ska bli skoj att se om de lyckas med det. New Wave handlas just nu till P15 och aktiekursen är på all time high. Det där var inga anklagelser mot Technion. Om de stämmer mig, då backar ni väl mig? Snälla? Snälla, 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 sjöng Carolina Fugglas i Melodifestivalen, och nu är ju Fröken Snusk aktuell där. En annan känd fröken är ju Bianca Ingrosso. Fan vad hon får skit från idioter alltså. Jag tycker det är en riktigt mäktig resa som hon har gjort. Om hela era liv fanns från att ni började blogga när ni var 14-15, jag vet inte hur gammal hon var, och haft hela Sveriges ögon på sig, självklart hade man gjort lite dumma och korkade grejer. Sen finns det de här jävla gubbarna på Facebook som sitter där och hon är inte värd någonting. Hennes framgång har kommit så enkel. Hon har jobbat betydligt hårdare än alla oss. Biancas bebis Kaja Cosmetics är till salu, och det är väldigt intressant för just min kanal, då jag har 97% manliga tittare. Är något vi är intresserade av, då är det ju smink. Kaja på kort tid seglar upp som den svenska pärlan i skönhet Sverige, och nu ska bolaget vara till salu. Det är Verdane som ska sälja sin stek, och bolaget värderas till flera miljarder. I år väntas Kaja omsätta upp mot 800 miljoner, och tittar man på förra året så ökar rörelseresultatet med 50% till hela 198 miljoner kronor. Bianca äger fortfarande cirka 12% av Kaja, och alltså nu ett network på över en halv miljard. Mest troliga köparen för det här bygget är förmodligen L'Oreal, Sephora eller någon sån där jätte. Men jag hade tyckt att det vore kul om vi kunde behålla det i Sverige, och gärna Lyko där jag äger lite aktier, men det känns långsökt. Bolaget har tagit på sig mycket skuld nu när de investerar i en ny automation för en halv miljard, men Rickard Lyko som vdn heter har trollat förut. När Lyko köpte Bellbox 2014 så var det Bellbox med sina fysiska butiker som hörde av sig till Rickard och sa hej. Nej, Bellbox sa tjena Rickard, vi vill köpa er för ni gör er handel bra och vi suger på det, och då sa Rickard tja, nej jag köper er istället. Jaha, hur då? Sa Bellbox. Ja, ni får ju låna ut pengar till mig, för jag har då inga, och så köper jag er. Jaha,
Okej. Okay. Bellboxägarna ville ha sina pengar och Lyko ville ju betala tillbaka. Och det var faktiskt anledningen till varför Lyko valde att börsnotera sig. Jag har en liten fundering, ni får gärna hjälpa mig om ni vet. Angående det Akelius Gate så ville ju Melby Gård sälja sin stek i Academedia till honom. De gick med på det, sen vart det inte så. Men hur fungerar det rent praktiskt? Kan man sälja till vem man vill? Eller måste övriga styrelsen typ godkänna den här nya ägaren? För jag tänker att om Verdein nu skulle vilja sälja sin stek i Kaya till Al-Qaida Airlines. Kan de bara göra det då utan att övriga ägarna går med på det? Hur funkar det? Och ska jag säga någonting om den här Melby Gård-situationen så känns det ju som att i styrelserummet nu i Academedia så kommer det inte vara festlig stämning. Det blir ju weird. Sen var det förmodligen rätt beslut ändå att avbryta det där köpet, för det hade inte varit så skoj att göra affärer med dem i framtiden. Så länge någon kommer att betala lite premie så säljer de. Det gör ju inte att man positionerar sig som en långsiktig ägare i ett bolag direkt. Så jag tror att de gjorde rätt. Säger PR-experten Jasper Sarri som inte kan någonting om det här. Ring mig Daniel Redgert. Storskogens vd avgick på dagen, Nobias vd lämnar som sagt han också, även ABBs vd Björn Rosengren ska till sommaren lämna sin post. Men en annan Björn, och då tänker jag inte på att det kom ju för fan en björnbjörnen, utan jag tänker på Björn Borg. Jag tycker det är ett bolag som är spännande och en del av det har väl att göra med deras superkarismatiska vd Henrik Bunge. Björn Borg har släppt sin Q4. Nettomsättningen minskade med 0,4% till 197,6 miljoner, men nettomsättningen för egen e-handel ökade med 46% till 45,5 miljoner. Bruttovinstmarginalen ser riktigt stark ut och rörelseresultatet uppgick till 20,2 miljoner, en ökning om 160%. Aktien flög upp tvåsiffrigt på rapporten. Jag tycker det ska bli spännande att följa Borgen då den inte är jättedyr och det känns som att bolaget som tidigare bara var kända för sina kalsonger nu börjar bli mer utav ett sportvarumärke. Synsam har släppt sin rapport och jag tänker inte prata om den. Jag ville bara ha en anledning att visa upp mina briller från årskurs 2 när jag läste den där matteboken om Daniel och Johan som köpte aktier och sålde till varandra. Jag fattar inte varför jag blev kallad glasögon. Avanza gjort klart med en ny vd och han fick frågan från Dagens Industri om han hade några lik i garderoben, och då för att det inte ska bli konstig stämning då säger man ju ja, det finns jättemånga lik, hoppas man inte hittar dem. Eller så svarar man lite så här halvseriöst, nej det finns inga lik, det är lugnt. Men han valde att svara så här. Nej men Gustav, har du något skelett i garderoben? Ja, jag har fått den frågan så många gånger här under de sista veckorna. Jag har gjort massa bus i barndomen och så vidare, men jag tycker inte alls att jag har några skelett i garderoben. Allt är preskriberat? Ja, nej. Nej, men jag, det här är ju en process som Finansinspektionen gör, och det är så regelverket ser ut. Men jag hade aldrig tackat ja till det här jobbet om jag inte var absolut säker på att det är helorient. Gustav Unger heter Avanzas nya högsta chef. Och på tal om chef så har Cefello med ticken chef släppt sin Q4. Nettomsättningen ökade med 5,8% till 270,3 miljoner. Resultat per aktie före efter utspädning uppgick till 1,29 kronor jämfört med minus 8,87 kronor samma period föregående år. Och aktien flög såklart upp på den rapporten och är nu upp över 200% det senaste året. För 2,5 månader sedan så laddade Henke Lundqvist upp de här två bilderna på Instagram, och då tänkte man ju såklart att det här är ett betalt samarbete med Revolution Race. Men det var inte märkt med det, så då blev det lite spekulationer för Henke som sålt sin själ till Head & Shoulder, som förvisso kanske är det närmaste man kommer balsam för själen. Men nu har vi fått svar på varför han laddade upp det. Och det var i onsdags när Revolution Race vd Paul Fishbein gästade Börspodden, där han förklarade att de var i kontakt med Henke och bara skickade ut lite grejer till honom för att testa på. Och det var ett perfekt tillfälle för Henke, han ska ut och åka skidor just då. Och så laddade han upp de där bilderna. Dirt, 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 dirt. Vad är det som låter? Dirt, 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 dirt. Det är min bullshit detector. Det är bara att gå till sig själv. Om ett företag hörde av sig till er och sa du vill lite syna på att samarbeta med dig, vi skickar ut lite grejer, så kan du prova om det är något för dig. Inte laddar man upp sådana där bilder då. Så korkade han ju inte. I och för sig, nu när jag tänker efter, så har jag ju fått ruggigt många puckar i huvudet genom åren.